tankarna bakom det som sen skulle bli New Pattern växte fram redan vintern 2015 när det kom väldigt många ensamkommande barn och unga till Trelleborg och som fastnade i Trelleborg för att processen som skulle ta ett par dagar eller någon vecka tog flera månader. Och då började vi på Trelleborgs museum fundera på hur vi skulle kunna hjälpa till. Tanken var att skapa en kreativ mötesplats. Det är att man jobbar gemensamt tillsammans med alla övningarna. Jag tror att de lär sig väldigt mycket av varandra. Eftersom vi har lång erfarenhet av att jobba med olika pedagogiska metoder som involverar praktiskt arbete och verkstäder av olika slag så började vi fundera lite i de banorna. Och tog kontakt med Rädda Barnen som redan var i full gång i Trelleborg med att organisera olika typer av insatser. Och det blev starten på ett bra samarbete. Så när jag hörde liksom att det skulle vara estetelever, svenska estetelever som skulle då liksom, tillsammans med de här göra det här projektet. Liksom ett eget livsmönster. Och jag hörde om det här att de skulle liksom bygga ett hus där alla skulle rymmas under samma tak och sånt där. Så det lät så fantastiskt. Sen tog vi en kontakt med Söderslättsgymnasiet där de flesta av de ungdomar som vi ville rikta oss till nu fanns. Och där träffade vi trevliga och engagerade lärare och rektorer som gillade vår idé om ett konstprojekt. Och här handlar om att förena två världar. Det handlar om att förena stetelever, det handlar om att förena nyanlända elever i ett gemensamt projekt. Och på så sätt så måste det finnas en tydlighet i vad detta ska mynna ut i. Och här fanns ju ett ramverk som sen skulle leda fram till ett gemensamt konstprojekt. Och när jag tog del av det så sa jag direkt att det är ju ingen skillnad om du kommer från Stavstens udde eller om du kommer från Kabul när det gäller drömmar och när det gäller nyanser, vad man vill och vad man saknar och vad man har och vad man är stolt av och vad man är ledsen av att inte ha. Så vi började samarbeta både med språkintroduktionsprogrammet, som i alla fall då var det största programmet på Söderslättsgymnasiet, och med estetprogrammet, vars elever har bild och form på sitt ordinarie schema. Vi ville bjuda in Åsa-Maria Bengtsson, för i hennes konstnärskap så arbetar hon med frågor kring gränser, identitet, vad som är främmande och vad som är bekant. Hur hittar vi, eller vad har vi för frågeställningar som förenar oss och där vi kan hitta gemensamma mål? Jag blev ju tillfrågad om jag ville vara med i det här projektet. Och det vill jag väldigt gärna, trots att jag hade väldigt mycket att göra. Eftersom jag ömmar om idén och verkligen tycker att det ska vara fint om ensamkommande kanske framför allt kommer in i det svenska samhället. Och sen är jag ju konstnär och jag tror konst är ett väldigt bra medel att få uttrycka sig. Kanske
glada saker, tråkiga saker. Man får ut det ur sig själv helt enkelt. Min inspiration hämtar jag väl lite överallt ifrån, men jag har ju hållit på mycket med orientaliska mattor som känns väldigt nära det här projektet som heter New Pattern, som ju handlar om mönster. Och mönster har jag alltid varit fascinerad av, sen liten. Till exempel om man tittade på tapeten eller mattan så kunde man se olika djur eller formationer, landskap, om man tillät sig göra det. När vi har setts varje tisdag eftermiddag så har vi alltid börjat med en tillsammansövning. Det betyder att vi gör något lite snabbt för att komma igång och kasta oss in i kreativiteten. Så tanken är att ni går ut i 20 minuter. 20 minuter. 20 minuter. Och fotograferar. Och då är ni två och två. Och vi har några iPads som vi lånar ut, men det finns kanske någon som kan ta med mobilen. Ja. Två. Endast två bilder per man. Av varandra och då använder vi ganska mycket färger, starka färger som inte är rädd för färgen. Tekniken vi jobbat med i ateljén, det är mycket grafik, det är tryck, avtryck från, vi har jobbat med plexiglasavtryck och vi har avtryck från någon typ av skumplast som jag har ristat i. Och det har vi gjort en bildserie som, det blir som musik, en massa olika bilder tillsammans här, som bildar vissa mönster. Nej. Jag tittar i alla fall. Du tittar jag. Ja. Om man har jobbat länge med ungdomar och tror någonstans på förändringsarbete som ska vara varaktigt, så tror jag att det krävs någonting att binda upp det kring. Och då menar jag liksom inte, men jaha, så du kommer från Afghanistan, då tycker jag du ska ta hit mat från ditt hemland. Alltså det där blir inget bra, utan det måste finnas en fullständig dedikation till det man gör. Jag kan tänka mig att effekten av ett sånt här samarbete, det är ju att på längre sikt så kan det mynna ut faktiskt att liksom både fördomar och rädslor försvinner när man ser att värderingar och tankar
delas oavsett hudfärg, oavsett världsdel. Men jag tror inte så mycket på sådana här kortsiktiga kommunala satsningar. Nu har vi lite pengar över och nu ska vi hitta på ett bullybumpa-projekt och så ska vi äta falafel och så är alla en stor familj. Jag tror inte på det, jag är ledsen att säga det, utan det här krävs ju liksom ett arbete som är fortgående och långtgående. Jag var uppe i Tylösand och hörde Migrationsverkets det var inte generaldirektören, men han menar på att det är nu arbetet börjar. Det är inte bara att ge folk tak över huvudet, utan det är nu integrationen börjar. Så det ska vi ha plötan som bildar bara. Nu gör vi övning. Det är detta är en jättegammal press som en konstnär som heter Axel Ebbe har. Mönster, det kan vem som helst göra. Det är bara att gå ut i naturen och hitta ett blad till exempel och så upprepar man det tillsammans med andra små detaljer och så plötsligt har man ett mönster. Och eftersom deltagarna i det här projektet kommer från olika håll, har olika erfarenhet av konst och många kanske tycker att jag kan inte rita, jag kan inte uttrycka mig i konst. Men det kan alla. Och så jag kom fram till att det här var det bästa och enklaste sättet att få alla engagerade. Och det tror jag att alla blev också. Det var så fantastiskt att se att oavsett vilken bakgrund du har eller vilken erfarenhet du har av konst, så har alla hittat sitt sätt att ta sig an uppgiften eller övningen. Och hittat sitt unika sätt att uttrycka sig. Vi börjar med en liten snabba ritövningar bara så att vi kommer igång. Så vi kan översätta ett föremål eller någonting som vi vill till enklare former. Och så får ni 20 sekunder på och försök titta på äpplet. Och försöker rita av det, hur det ser ut. Rita av äpplet. Ja, och då ska vi se, har alla fått det? Ja, då är det bara att sätta igång. Vi gjorde ju en övning där vi ritade frukter och då ritade jag av den här en lime, vilket jag tyckte blev ganska fint. Sen när jag fick många mönster, vi skulle göra mönster av dem, så när jag tittade på den så tänkte jag att jag kan använda den, för jag tyckte om hur den blev. Och rosa passar ju bara grönt väldigt fint, det tycker jag i alla fall. Så det började med det, att det var bara lime och med rosa bakgrund. Efter det så tyckte jag det var lite tråkigt att titta på. Så jag slängde in några aliens, för det är typ en som typisk jag-sak. En del av projektet var ju att alla fick komma till Malmö. Så agerade jag ciceron och vi gick runt och tittade på offentlig konst i Malmö.
bland annat min egen som jag har gjort på Davidhallsbron som heter Way to Go, som ett minnesmärke över Malmöartister. Och detta var ju ett sätt att visa vad offentlig konst kan ha för betydelse. Det är ju så att det är ju folkets konst. Det är vi som betalar för det, det är vi som möter det varje dag. Och just det där att man möter det varje dag är ju rätt viktigt. Offentlig konst måste tåla det. Dels så måste du ju tåla väder och vind, men du måste också tåla att tittas på varje dag. Det bästa händelsen var när vi åkte till Malmö och vi gick runt och såg på olika skulpturer. Det fick man bli lite mer motiverad och man kom på mer och man funderade kring vad man skulle göra mer. I Malmö och kolla på skulpturer i staden och bara gick runt. Och när vi har suttit och arbetat tillsammans och bara gjort det vi har velat. Och det var en trevlig stämning hela tiden. Jag tror jag kommer ta med mig det som en helhet. Historia från huset. Huset ska vara allas hem och en för alla, alla för en. Tillsammans. Men det ska också vara ett hus som är häpnadsväckande. Det som ni har skrivit. Både att göra om det till en form eller bild eller en berättelse i en sorts, i en bild. Ska vi försöka? Mm. Varför inte? P.G. Tillander, som har gjort de här våningarna. Han bor i Stockholm. Han är 81 år gammal. Och han har en jättestor ateljé uppe i Stockholm där han gör de här våningarna. Det är därför de är i det här formatet. Det är svårt att få in det här i hemmet, så att han passar på att visa upp sina tavlor på utställningshallar och platser. Och han, jag tycker han är en bra inspiration. Han får inspiration när han är ute och reser, när han går i parken.
vi har också klippt enkla mönster i papper och lagt olika färger bakom. Och sen så ska vi färga in det. Och då gör vi det här borta. Den gemensamma nämnaren för allt detta är att de jobbar gemensamt tillsammans med alla övningarna. Och jag tror man, de lär sig väldigt mycket av varandra. Och vi lär oss av dem och vi hittar på olika idéer. Och så säger vi, oj, kan man jobba så visst också, tycker vi. Ja, då kan man det ju. För man jobbar på olika sätt. Ingen som är rätt eller fel, utan det är ju sättet man jobbar på som är intressant. Så där var det inte också. Så. Och sen så har man en trasa. Så. Så. Det är dags att trycka. Det har varit väldigt roligt att få följa eleverna under en längre period och se deras utveckling. Det är allt för sällan som vi får det. Så peppad av sätt att inspirera, inte minst ifrån varandra och olika metodövningar till att utveckla sina egna högst personliga och helt unika mönster. Så. Så kan vi börja här borta. Vi börjar här. Man bara trycker så här, eller ska man trycka här. Så här på plats. Så. Så. Nu har gjort något som vi kallar för skumplast. Det är ett konstigt ord, men ett avtryck som vi jobbar mycket med som en, blir som en mosaik. Det blir som en röd tråd som går igenom alla deras små bilder som de har jobbat tillsammans med. Och vi har också klippt enkla mönster i papper och lagt olika färger bakom. Min bröd är svart. Ska vi se vad han har. Okej. Ja. Ja, det här. Vill du ha den här? Ena av den här. Och så har ni inga handskar. Ja. Den är ju avvagd och vassar. Jag tänkte att du tittar med dig. Man kan lägga en av högre. Ja visst. Här är ju bordet.
här bor vi också. Ja. Vi fick ju höra att vi skulle göra ett projekt med museet. Och då så tänkte jag först liksom museet på svart och vita bilder och historia och så här. Så jag hade inte så höga förväntningar. För att jag visste liksom inte riktigt vad som väntade. Så här. Vi fick inte reda på så mycket. Jag förstod inte riktigt vad projektet handlade om och så. Men sen så var det ju verkligen tvärtom vad jag tänkte mig. Det var mycket färg och mönster och väldigt mycket olika. Det går han. Vi jobbar på ambitious fan. Nej, det är... Eller måste cykla in i statistik. Det är en handduk. Alltså så. Sista! New Pattern har betytt mycket för oss på museet. Förutom att vi har fått lära känna trevliga och spännande människor så har dessa ungdomar hjälpt oss att utveckla museet till det som vi vill att det ska vara. En plats för kreativa och givande möten. Det handlar ju också någonstans att som skola och framförallt som rektor det är också att gå från ord till handling. Alltså inte bara sitta och skriva ihop en massa drömmande saker på ett papper som sen inte verkställs utan här handlar det om att det gäller att verkställa och då måste man ju också offra vissa saker eller putta dit resurser där man anser det behövs. Och i detta fallet så fanns det ju ett tydligt behov av att stärka upp med de här som du själv har benämnt bryggorna mellan svenskt samhälle och afghanskt samhälle eller var man än med att komma ifrån och fungera som någon form av språngbräda och från andra hållet också. Det är ju inte bara så att det är liksom de etiska svenskarna som ska lära andra människor utan man kan ju lära rätt mycket tillbaka om man är beredd att lyssna och sänka garden. Och de här killarna och tjejerna, de har jättemycket att berätta. Det är synd bara att inte fler är beredda att lyssna. Det går inte att lycka dem. Du måste färga. Måla först. Du har färgat. Jag kommer från ett land där konsten är att kriga och döda. Tack vare projektet fick jag första gången tillfället att arbeta med konst. Projektet lät intressant för mig. Första gången fick jag jobba med konst. Vad jag kommer ihåg från projektet är jätteträffliga och duktiga lärare. Jättesnälla kamrater. Och det var mitt första kontakt med Sverige. Det var ett mycket bra start för mitt nya liv i Sverige. Jag tyckte projektet var intressant för att jag kom i närmare kontakt med konst. Jag har alltid velat jobba med konst men fick inte tillfälle på grund av omständigheterna i mitt hemland. Det har varit trevligt. Det har varit en sorts sammanhållning. Trots att man inte känner alla så har det varit den här kreativa miljön där det är inga barriärer. Alla sitter och jobbar med sin sak och man samarbetar och berättar sina idéer för varandra. Och så, här. Så det har varit trevligt att bara, utan att egentligen ha någon direkt koppling med de andra. Så får man ändå sammanhållningen och gemenskapen. Min upplevelse av projektet är att jag inte kände mig
begränsad. Jag fick all hjälp av mina lärare och kom i kontakt med många nya kompisar. Jag tycker att det är spännande och roligt att träffa nya människor, lära sig nya saker. Och jag vill mycket att rita. Jag ska komma ihåg om människorna som jag träffade här och de var jättetrevliga. Jag hittade många nya kompisar och lärde känna de som hjälpte och lärde mig. Projektet hjälpte mig att lära lättare gå vidare med mitt nya liv i Sverige. Jag hade inga höga tankar kring projektet i början. Det var för första gången någonsin jag deltog i ett konstprojekt. Det var för första gången jag fick arbeta med konst. Jag har alltid tyckt om konst och kultur. Därför gillar jag Trelleborg. Det blev ett lämpligt tillfälle där med mina kompisar och med hjälp av museet. Åsa Maria, Annika och Leonardo Maria kunde vi göra ett bra projekt. Jag tycker om rita och jag tycker om också göra nya saker hela tiden. I mitt hemland jag kunde inte jobba med konst. För att det fanns ingen sådana i museum eller någonting. Det var nervöst i början för att jag typ är sån riktigt svårt med nya människor. Men de var så sjukt snälla, de här människorna. Så det var ganska enkelt att bara flyta in där och bli vän med dem typ. Det var riktigt mysigt. Men de var också, de som skulle hjälpa mig så mycket, de typ så tog fram papper till en som, när de kunde det. Och det var bara sjukt snälla människor så det var jätteenkelt att bara falla in där i takten. Så det var inga problem. Man fick ju bestämma väldigt mycket själv vad man liksom ville göra. Vilket var rätt liksom så här avkopplande. Och man behövde liksom inte så här tänka jättemycket på oh shit, nu måste så här verkligen följa typ en mall eller regler här, utan det liksom det var rätt fritt och det var nice. Det var trevligt. Det var en helt enkelt en väldigt fin upplevelse. Och det var kul att möta flera andra människor. Så det är något som jag skulle vilja göra igen. Min upplevelse av projektet är att jag har träffat snälla och professionella lärare och fick jag träffa nya fina kompisar. Och nu förstår jag vad konst betyder. Där finns musik, där finns konst, där finns saker som har förenat människor världen över genom alla tider. Och det handlar inte om någon naivitet för mig som liksom skolledare, utan tvärtom, detta belyser ju att det är ganska så ointressant var folk kommer ifrån när man har ett mål och ett syfte framför ögonen. Vad är uppdraget? Jo, det var att de här ungdomarna skulle förenas, och det har vi lyckats med, tycker jag. Era mönster bygger huset. Och det är som ett glas, och det är nästan som ett växthus. Ett mål i det här projektet är att få konstverket att komma ut i staden, i Trelleborg. Att göra ett offentligt konstverk som får lov att ta plats, att
får synas just i det offentliga rummet. För då får det en mycket större betydelse. Huset blir en symbol för något mycket större än oss själva. Och det påminner oss om att alla har rätt till ett hem där man kan få lov att känna sig trygg. Då kommer vi fram till vad det här handlar om. Tanken är ju då att var och en av er ska komma fram till ett mönster som då kommer att tryckas på plexiglas som är 50 cm gånger 50 cm. Och sen ordnar då Annika det här huskonstruktionen och så sätter vi in var och ens mönster i det så kommer det bli så här fantastiskt. Och inuti det här så kommer det vara ljus och eventuellt ljud. Och sen ska den placeras ut i Trelleborg någonstans och stå där för er som en offentlig skulptur. Och i Trelleborg finns det massor av offentliga konstverk och de skvallrar om sin tid, de har sin historia. Och just det här konstverket kommer också finnas i historien, för det speglar vår nutid, vår samtid. Elevernas mönster tryckte vi på glasskivor, 45 gånger 45 cm stora, och monterade ihop till ett hus, lite som ett växthus att växa och utvecklas i. Den bilden jag gjorde var att jag tog jag ritade en bild på en egen karaktär som jag har kommit på. Och hon har en kaninmask, så jag gjorde halva liksom masken. Och sen bredvid gjorde jag en vindpust som då ska symbolisera hennes krafter som hon har. Och sen så har jag liksom gjort det lite mer gammalaktigt och lite så typ vintage. Så typ gråa toner och bruna toner och sånt. Ja, jag gillar målmiljö, speciellt liksom vatten som speglar himmel. Så det blev en horisontlinje med de vatten som speglade himlen. Och sen så hade jag gjort en drake sen innan. Jag gjorde ett mönster i form av mosaikplattor med tre olika motiv. Zebramönster, sen giraffer och gepardmönster, alltså det beror på hur man ser på det. Och sen ett träd. Och då tänker jag på trädet som en familj och vänner och djur. Alltså bandet till olika individer, till olika saker. Och att det alltid kan... att grenarna där är liksom det som växer. De kan brytas och då bryts även banden. Och det kan också växa ut nya band och nya familjerelationer och vänskaper och så här. Mitt mönster är någonting som har varit fast i mitt huvud i månader. När jag inte har någonting att göra, när jag är uttråkad eller när jag behöver koncentrera mig på något annat och vill jobba med någonting samtidigt, så har det alltid varit det jag ritade. Det är de här strecken, cirklarna och de bara knyts samman på något sätt. Så det är det här som bara kommer från mitt huvud helt naturligt och därför kändes det naturligt att det skulle vara min bild som representerar mig. Under processen så har vi gjort olika övningar. Då vi provade på tonårsgravyr, då jag ritade upp ett öga. Jag gjorde två stycken och jag använde samma motiv, men jag ändrade färgerna. Och ögonen har olika betydelser, så för mig är det typ öppningen till själen.
Uggla är en mycket vacker fågel och har olika tolkningar i olika kulturer. Men i vår kultur, uggla betyder döda och mörker. Mitt monster visar en ugglans skugga som har genomsyrat över mitt land. Mitt monster är mitt liv. Jorden med ett svarta hus. Så ser jag hela världen. Jag fick min inspiration av mitt eget liv i Afghanistan. Mitt monster vill uttrycka att jorden består av olika människor, religion och kultur. Ingen är bättre än någon annan. Jag vill alla ska vara lika. Mitt monster är en blandning av Sveriges och Afghanistans flagga. Bakgrunden är Afghanistans flagga och själva monsteret är gjort med Sveriges flagga. Min inspiration kommer från ett hårt liv jag levde. Min monster föreställer människa. Jag ville se med bilden att alla människor är lika. Om vi är tillsammans, vi är starkare. Min inspiration kommer från min trädgård i mitt hemland Eritrea. Jag fick min inspiration av så många snälla människor, vacker natur och ett vackert land som Sverige. Jag har varit vittne till det lidande, det förtryck som miljontals människor har. Min inspiration kommer därför. Det går att berätta mycket med ett monster. Mitt monster vill berätta att ditt papper är din värld. Du kan rita på det hur du vill. Du är fri. Och de här ungdomarna som har varit med i projektet, de är så otroligt begåvade. De är såna pärlor. Det är konst.